gå halvvägs fram till overallen. Det var ju fram emot, så gjorde du inte det? Nej. Det var ju utanför. Ja. Någon meter ifrån är inte längre. Sätter bara nosen bakom. Ja, bakom. Du kan gå hela vägen, stå mage mot mage med overallen. Så ja. Och så sätter du ner på huk. Krafsa lite i marken och så lockar du på henne. Så. Ja, nu är det klart. Nu tar du koppet där och så sitter du kvar. Och så precis berömmer och smeker henne där. Du har ingen brådska därifrån. Det studsar upp så. Mm. Ja, men det blev hon. Pjumpus, vad fan. Jag ska se den där vallhunden. Vad fan hände nu? Så där, Matte. Nu kan du komma till oss. Du kanske kan stå kvar.